spelade vi på en festival i England och då gjorde jag en sån här cool grej. Man hoppar av scenen ut publiken. Jag höll fan knappt på att komma upp. Det var lite pinsamt. Har vi några medlemmar i Visteria här? Är det så? Fett! Vi är jätteledsna att vi inte hinner stanna kvar och kolla på er, för det var det coolaste av allt i hela världen. Hoppas det går bra för er. Verkligen, vi får ju spela tillsammans någon annan gång. Ja. När vi inte har en spel. Det hör ju inte till vanligheten att man har en spelning 2 timmar efter den andra spelningen på en annan ort liksom. Inte för oss i alla fall. Ja. Man känner sig som, var det Helicopters som spelade i Schweiz på eftermiddagen och sen flög och spelade på Sweden Rock på kvällen. Lite så känns det idag, om ni undrar hur det känns att vara som då. Känns det ungefär så. Ja. Vet du hur ni har det med på ABF? I den här kommunen, men i vissa kommuner så har de tagit bort alla pengar till studieförbund. All kommunstöd. Det är en sån grej som är så fruktansvärt idiotisk. Man vill ju ha kvar det här, man vill ju att folk ska kunna komma hit och träffas. Man vill att ungdomar ska få spela. Och ja. inte oss då menar jag inte, utan det riktiga bandet som ska spela sen efter. Ja. Till exempel, vi kan ju prata väldigt länge om det här, men vi spelar låten istället. Tack så jättemycket för att vi fick komma hit och spela för er. Tack så mycket.